Blå tejp har aldrig Fredrik Jensen på sig. Varför hjälper det? Det hjälper för när man har problem med sitt knä. Så... Men du har ju kommit, du har ju kommit på någon slags universallösning och har det på skorna också. Ja, yeah, det hjälper. Slipper man knyta så ofta så tar jag det perfekt med snörerna. Jag slipper knyta så många gånger. Vad tycker du annars om derbyt mot Askeröder då? Jag tycker första halvlek var väl inte så bra för oss. Men sen andra halvlek så tyckte jag att det var mycket bättre spel och vi fick bra löpningar och anfall. Man gjorde en fin assist och... Men det var surt ändå att vi förlorade i derbyt. Men det är bara på att kämpa vidare till nästa match. Vilka har ni nästa? Nästa match är mot... Tjörnarp. Ajajaj, Tjörnarp borta. Den är tung den. De har en fin loppis där också. Ja, de har en fin loppis. Jag har inte vetat, men många har sagt att det är en fin loppis där.